Partisan startade egentligen med en idé som jag fick av min vän Maurizio Molinari, som jag arbetade om ganska ordentligt, och då landade och blev Partisan, som någonstans inspirerad av thrillers, mystery thrillers, lite av Vittne till bord med Harrison Ford, men också The Conversation av Francis Ford Coppola, där man vågar sätta personer i en inringad värld, en tydlig arena. Vi följer en man in i en värld, och på vägen dit plockar han upp två unga tjejer, och sen så åker han in i den här gated communityn för att arbeta som lastbilschaufför för ett bolag som sysslar med ekologiska odlingar. Och han upptäcker också andra saker som pågår där som han inte hade räknat med. We need to go down to meet us. Jag spelar Maud i den här serien. Och Maud är... Hon driver en ekologisk by, kan man säga, som hon har tagit över efter sin far. Och som hon driver på ett ganska avancerat och speciellt sätt. Otroligt speciell karaktär. Jag har aldrig spelat någon som är så långt ifrån mig själv, och det tycker jag var kul. Vad gör svartskallen här? Jag spelar en karaktär som heter Kent. Ja, alltså han är ju ofrivilligt någon som får ta hand om praktiska saker på inom den här communityn. Han är ju egentligen liksom en odlande person. Johnny. Ja, precis. Är det ett smeknamn eller? Liksom älskar naturen, men har ju väldigt skeva ideal i övrigt. Han är väldigt elak. Kent, I swear, I did it. Det har varit ganska skönt för mig som komiker att slippa jaga skämt. Och försöka hitta andra saker som är liksom att bygga upp karaktären och scenerna på. Säg drick för fan! Vad håller du på med? Tog palpen. Det står en halvlastad bil ute på fältet. Ta med dig Johnny och så åker ni ut och lastar klart den, så fixar vi det här. Min karaktär, Nicole, är en lite vilsen 17-årig som... tuff och härdad, och jag har varit med om alldeles för mycket som hon inte ska behöva vara med om. Men har ett ganska hårt skal och lite svår att komma in på. Men du, det stället är ju stört. Det är som en jävla sekt eller något. De har väl inte gjort någonting mot dig eller min syra? Du menar sex och sånt? Ingen skulle våga. Du säger väl till mig om någon är taskig mot dig? Alltså, du minns att det var du som körde hit alltså? När jag fick förfrågan om Partisan första gången, så var det faktiskt Amir som var den största lockelsen. Jag har länge tänkt så här, Fares, vi har pratat om att jobba väldigt länge. Och så kontaktade han för projektet och han sa, jag gillar premissen, jag gillar idén. Och direkt så började vi jobba då med idén. Och det kändes jättebra att jobba direkt med en skådis som också kan vara närvarande i manusprocessen och bygga den här världen. Det känns annorlunda. Och miljön är fantastisk och vacker, och jag gillar ju att det är hemskt och vackert samtidigt. Det blir liksom bra, det ska vara kontraster, och det tycker jag att den här serien har. Jag tror att det blir en fantastiskt spännande historia som är välspelad, som kommer att vara snygg och som är väldigt, väldigt annorlunda än någonting annat man har sett här i Sverige.